Uppgift nummer 10 resurser är den procentuella förändringen då förändringsfaktor är. Har vi A. Förändringsfaktor är 0,36. Så förändringen är lika med 100%. Subtraherar med 0. Det blir det här 36%. Så om jag tar bort den här nu då. Det går bra också med 1. Det går bra också, det är inga problem. 36%. Så har vi 64%. Här är förändringen. B. Förändringsfaktor är 1,0041. Eller vad blir det? 100,41% blir det ju. Så förändringen blir 100,41%. Så drar med 100%. Så får vi 0,41%.